till och det fick han höra. Och då började han så. Vadå? Har jag förstått allting för dig? Ja, så du har förstått hela mitt liv, sa jag till han. Så till, alltså, ja, det är till min chef, sa jag till detta nu. Du har förstört mitt liv, sa jag till chefen. För du tror du har varit någonting. Du har förstört hela mitt liv, sa jag till chefen. Hur länge har du jobbat där då? 3 år. Ja. Så jag sa, du har förstört hela mitt liv, sa jag till chefen. Han bara... Har jag verkligen gjort det? Yeah. Sen slutade jag, sen började jag. Ja, men det var fruktansvärt. Ja. Seriöst alltså. Jag jobbar inte här längre. Men jag jobbar inte här. Men han förstörde mitt liv. Jag jobbar där en månad. Jag jobbar inte längre. Han förstörde mitt liv. Så du har inget jobb nu alls? Nej, det är klart jag har jobb nu. Det tror inte jag. Okej, jag har en låda, jag har inget jobb. Du får hjälpa mig, för fan, jag måste ha ett jobb. Ja, Fan, du killen. Måste ha ett jobb. Vi får det här, personalen. Fan, happy new year. Ja, just det. Ja, men det är så du. Du sitter här och skojar om detta, jag vet. Men tyvärr så är det så att du kan säga till din chef, eller säga till, ja fan vad som helst. Dra åt helvete, säg det och så hälsa för mig. Vad heter du då? Göran Persson. Nej, jag skojar bara. Jag heter inte Göran Persson. Jag heter faktiskt Reinfeldt. Ja. Fredrik eller? Ja. Jaha, är det du? Ja, vet vi Jo, det är då. Jag är jävligt positiv. Om det är så. Ja, det är säkert. Jag älskar Brukar du vara på tennisveckan då? ja, jag har varit där lite grann. När man står och hoppar lite och sånt. Jag kör sina... Och sen säger jag så här... Nu fixar jag allting, Nu kör jag mina servar. Och så kör jag mina servar. Så blir de helt så ställda att... Men när jag piskar ut dem totalt, då är ingen chans. Äger du dem med? Ja, klart jag gör. Så måste man tänka. Ja, det är klart. Annars kan man inte vinna. Nej. Fan vad söta ni. Alltså... Tjejer. Seriöst. Jag känner mig så jävla blåst i huvudet. Men fan vad vackra och söta ni. Ja. Jag måste säga det. Det var en fin komplimang. Det var det. Nej men alltså det... Är inte killarna söta? Jag är inte lika söta som ni. Det är de. Okej, han är jävligt söt. Han är inte så söt. Tack. Han är inte lika söt. Men du är rätt söt i mig. Ni är faktiskt ni är lite söta. Ni är inte glad i huvudet. Kolla! Tassan har ett underbart leende och hela kittet, men... Det är också en sån grej. Så jävla press man har på sig att sitter man så hemma, men det gör man ju. Ja, det gör man. Det gör man ju. Ja, det gör man. Ja. Jag fattar ingenting. Sitter du så hemma? Ja, jag fattar ingenting. Så kommer så här. Amen. Vad söt hon är, va?
säger mamma där hemma till mig. Och så min mamma sa så till min mamma. Hon är jättesöt. Mamma, du har varit glad om jag hade fixat henne. Min mamma säger, jepp. Då passar den här. Min mamma är på jakt här nu. Du får jakta mig. Just det. Min mamma är på jakt. Hon vill att jag ska träffa någon och säga. Så jag säger till. Och du är underbruten. Du är vacker. Ja, du är underbar. Så säger. Ja. Och min mamma skäms inte. Hon kan stå där bara. Det är jag som äger den är kurmiten. Ja, kurmiten är fan. Kurmiten. Vägen. Vägen. Vad heter det? Inte kurmiten, det är hon äger. Svängen. Svängen, ja. Precis. Jag fattar. Ja, ni känner till det. Ja, ni äger ju stan här. Precis. Ja, eller vi äger med i Ljungby faktiskt. Ni äger Ljungby. Ja. Så ni äger inte Kurmit. Nej. Typ. Nej, jag äger inte Kurmit, men min mamma säger så. Martin. Jag Heter du inte heter Fredrik? Martin. Jag heter Martin. Inte Fredrik. Jag heter Martin. Så min mamma säger så till mig. Martin. Du måste äga istället. Var trevlig, var snäll mot tjejer. Ja, men det ska man. Och jag bara, men mamma, jag ska vara trevlig, jag ska vara snäll. Så mamma, precis som hon är en Don Chivit och bara, det är jag som äger allting. Det är